Hej, mitt namn är Jeanette Escanilla och jag seglar med Women's Boat Ogasa och befinner mig på internationellt vatten. Om du ser den här videon så har vi blivit kidnappade av israeliska militärer. Och snälla, hjälp oss, uppmana den svenska regeringen och alla som tror på fred och solidaritet att hjälpa oss att bli fria. Tack!